Vi har nu kommit till det sista klippet i den här kursen om ställningsvärdering och planläggning. Och vi fortsätter med den här originella, mycket komplicerade boken Best Play, A New Method for Discovering the Strongest Move, skriven av fysikern Alexander Shashin. Så det här är alltså en bok som ser schack i ett fysiskt och matematiskt perspektiv. Och det är ingen tvekan om att förklara kärnan av den här boken vid endast två tillfällen. Det är helt enkelt för lite tid. Och det kan mycket väl bli så att om det finns tillräckligt stort intresse att jag har en kurs om den här boken till hösten. För det här är en bok som kräver en hel kurs. Men jag ska i alla fall göra mitt bästa för att förklara Capablancas algoritm. Förra gången pratade vi ju om TAL. Och med det menar man ju då angreppsspelet. Vi har ju också Petrosians algoritm som bygger på försvarsspelet. Och Capablanca, det handlar helt enkelt om mellantinget av angrepp och försvar. Man kan kalla det för strategi exempelvis. Men vi kallar det rätt och slätt för Capablanca. Och ska man spela som Capablanca, om ställningsvärderingen talar för det, då är det tre saker man ska tänka på. Man ska ställa pjäserna på de bästa rutorna. Man ska avancera med sina bönder. Och man ska söka efter avbiten. Och idag har jag lovat att tala om den fjärde faktorn. Vi har ju tidigare talat om de tre faktorerna material, tid och kungens säkerhet. Idag ska vi belysa de här två andra faktorerna med det här partiet Capablanca mot Tamás Margate 1935. Men vad menar man då med den fjärde faktorn eller fjärde parametern? Det handlar helt enkelt om vem är det som har den mest kompakta ställningen? Och då utgår man från bondeställningen. Vi ska spela upp den relevanta nyckelställningen. Så Capablanca har vit här. Och det är bogoindiskt, huvudvarianten. Ja, B6 är inte huvudvarianten, men det spelades här. Och nu vill inte Capablanca slå med damen. Förmodligen för att han tycker att svart får för stark kontroll på fältet E4. Utan väljer att slå med springaren, trots att den står sämre på D2 än på C3. Och nu spelade Tamás C6. Och det ger ju Capablanca chansen att ta terräng. Och han tar ännu mer terräng där. Och utvecklar sitt torn. Öppnar spelet. Vi tar ju lite för utvecklingsförsprång. Och därmed säkrar han den bättre bondeställningen. Vit tar alltså två bondeöar mot svarts tre. Vit hotar bonden på C5 som svart garderar. Och vit stabiliserar sin bondeställning och där utvecklas det sista tornet då. Och jag tänkte vi skulle stanna upp vid den här ställningen. Och här vill jag att ni ska försöka göra en ställningsbedömning då enligt de här tre parametrarna. Så jag hoppas ni kommer ihåg. Ja, materialet har ni inga problem med. Men kommer ni ihåg hur man räknar tiden som vi gjorde exemplet med TAL förra gången? Då måste ni alltså räkna antalet drag som alla vits och svarts pjäser
kan göra. Som till exempel H2-bonden kan göra två drag, då blir det två. G3-bonden kan göra ett drag, då blir det tre. Och så vidare. Så ni ska räkna här, materialet, ni ska räkna vem som ligger före i tid. Och sen ska ni också undersöka vem som har den säkraste kungställningen. Det var alltså de tre första parametrarna. Men sen vill jag lägga till en fjärde och femte parameter innan vi trycker på pausknappen. Och den fjärde parametern handlar om hur man beräknar vem som har den mest kompakta ställningen. Och då utgår man från bönderna. Som i det här fallet, då ser vi en bonde på C4 som är den mest framskjutna bonden. Och de bönderna som står längst bak är ju A2, H2. Och då gör man helt enkelt så att man drar en rektangel från A2, alltså på vänster sida, upp till A4 eftersom C4-bonden står där. Och sen drar man från A4 till H4, från H4 till H2 och från H2 till A2. Där får vi alltså en triangel och då ska ni räkna hur många rutor det blir. Och samma sak ska ni göra med svart. På det sättet kan man se vem som har den mest kompakta positionen. Och den femte faktorn, eller femte parametern, det kan man kalla för expansionsfaktorn. Alltså, vem har de mest framskjutna pjäserna? Och då räknar man på det här sättet. Om vi tittar på vit ställning. Vit har en dam på A5. Då ger man 5 poäng för damen. C4-bonden står på fjärde raden, då blir det 4. B3-bonden står på tredje raden, då blir det 3. Så där räknar man med alla pjäser för vit respektive svart. Och den som får flest poäng då har expanderat mest. Och det säger sig självt att ju större expansion man har, ju mer ska man spela som Tal. Och ju mindre expansion man har, ju mer spelar man som Petrosian. Och är det jämnt så spelar man som Capablanca. Och när det gäller kompaktheten av en ställning så är regeln att den som har den mest kompakta ställningen strävar efter pjäsarbyten då. Det är ju enligt Capablancas modell. Och det är för att man lättare ska kunna angripa svagheterna i den ställningen som inte är lika kompakt. Så ni kan väl fundera lite på i första hand de här tre parametrarna och i andra hand parameter 4 och 5 som är nya då. Så det är alltså sammanlagt fem parametrar man ska göra för att hitta bästa draget då, enligt Alexander Chasin. Så tryck här på pausknappen och sen så kommer jag att berätta vad Chasin säger om den här ställningen. Och när ni har gjort den ställningsvärderingen så kan ni också fundera på vilket drag som bör göras. Ja, det här var många frågor på en gång. Som sagt, det här är en väldigt svår bok och den anlägger helt andra perspektiv på schack än vad vi är vana vid. Så, om vi då tittar på den första parametern, materialet. Då ser vi ju att det är helt lika. Men hur ligger det då till när det gäller den andra parametern, alltså tiden? Och om ni har räknat rätt, då ska ni ha fått fram följande siffror. Så här skriver Chasin. Då blir det 38 poäng för vit och 37 för svart.
Man ska alltså dela 38 med 37 och då får man talet minus 1,03. Så det indikerar ju att man ska spela som Capablanca eftersom tidsfaktorn är nästan lika. Och den tredje faktorn, det är ju då kungställningen. Och då skulle man kunna säga att vi tar visserligen pjäser då på F3 och G2 innanför den här rektangeln som går från F1 till F8 till H8 till H1. Men Chelsea menar på att detta kompenseras av att svarts dam står nära i den bredvidliggande sektorn. Så man skulle alltså kunna säga att det råder en ungefärlig jämvikt även när det gäller kungens säkerhet. Så det indikerar också att vi ska spela som Capablanca. Och då kommer vi då till den fjärde faktorn, nämligen vem som har den mest kompakta ställningen. Och faktum är att den är ju helt lika. Det blir ju 24 på båda sidor. Ni skulle alltså räkna då hela den fjärde raden på grund av C4-bonden och då blir det 8. Och eftersom den bonden som står längst ner, om vi börjar med A2, då måste vi även räkna tredje raden, liksom andra raden, och då blir det sammanlagt 24. Och så blir det också när man räknar svarts kompakthet, för att svart har en bonde på C5, liksom en bonde på A7 då. Så det blir 16, det blir 24 även där, så kompaktheten är helt lika. Och så det indikerar att vi ska spela som Capablanca. Vi ska alltså inte gå till angrepp och vi ska inte försvara oss. Vi ska hålla oss mittemellan angrepp och försvar. Vi kan kalla det för lavering eller manövrering. Eller strategi, lätt och slätt. Sen har vi den sista faktorn. Och då skulle vi kolla på vem som har de mest framskjutna pjäserna, så att säga. Det här kan man också kalla för elevering, elevation som det heter på engelska. Alltså vem har de mest aktiva pjäserna? Och då skulle vi ge 5 poäng för damen. Och gå ända ner då till pjäserna som står på sista raden. Alltså kungen på G1 får ju bara en poäng. Och tornet på E1 en poäng och tornet på D1 en poäng. Och då kommer vit att ha en minimal fördel i den faktorn. Så räknestycket går till så här. Vit hamnar då på 31 poäng, om ni har räknat rätt. Svart hamnar på 27. Men sen ska ni också räkna antalet pjäser. Och då har vit 13 pjäser mot svarts 13. Så räknestycket är, ni ska dela 31 genom 13. Och det blir 2,38. Minus 27 genom 13 och det blir 2,07. Så de här värdena, 2,38 minus 2,07, det blir minus 0,31. Så det här indikerar också att det är ganska jämnt. Så om vi går igenom alla de här parametrarna som vi då har gjort, så indikerar de att man ska spela som Capablanca. Och då är frågan, vilket drag spelade Capablanca? Nu kan det ju vara så att ni kanske bara har funderat på hur man ska göra ställningsvärderingen, så att jag ger en chans till att trycka på pausknappen. Vilket drag föreslår ni? Ni ska alltså inte göra ett
aggressivt drag och ni ska inte göra ett defensivt drag. Ni ska göra någonting mitt emellan. Tryck på pausknappen. Capablanca spelade springare F1. Och det här är typiskt för ett Capablanca-drag. Draget ser defensivt ut. Men som vi strax ska se är det här faktiskt en förberedelse för ett angrepp. Och det är just det som är Capablanca. Att det här är ett slags ingenmansland mellan angrepp och försvar. Eller som i det här fallet, försvar och angrepp. De är alltså sammanknippade med varandra, men inte renodlade. Så vi befinner oss i manövreringsskedet. Istället för att springa F1 så var ett intressant alternativ springa i B1 för att helt enkelt fokusera på svarts strukturella svaghet på C5. Observera att bonden på A7, det är bara en taktisk svaghet, men den går inte att ta på grund av torn A8. Men den strategiska svagheten är bonden på C5. Det är den minimala fördel vi har här. Men Capablanca gjorde springaren F1. Och nu spelade Thomas A6. Och här har chansen tittat på datorerna. Och som ni ser här så har datorerna föreslagit torn C6, F5, springare F6 och dam F8. Så A6, det var ju inte nödvändigt här och det försvagar ju också fältet B6 i onödan. Och det är ett passivt drag. Och då kommer vi då till springare E3. Så vi förstärker då placeringen av springaren. Det är det här som är elevation eller elevating för att använda det engelska ordet. Det är alltså den här femte faktorn. Så här har ju vit utökat den femte parametern. Thomas gjorde springare B8 och det draget får kritik av Kerstin som för passivt. Så datorerna rekommenderar springare E4 eller springare F6. Så i det här läget skulle ni också kunna trycka på pausknappen och fundera, ska ni spela som Capablanca? Eller ska ni spela som tal? Och vilket drag gjorde vit? Ja, här skriver Kerstin att nu har vit all anledning att spela som tal. Och detta beror ju på den andra faktorn, nämligen tidsfaktorn. Om ni tittar på springen på B8 så har ju svart invecklat sin ställning snarare än utvecklat den. Detta indikerar att man ska spela som tal. Dessutom har vi ju fältet B6 som vi nämnde tidigare som är en svaghet. Och syftet med den här springarmanövern det är ju för att förstärka trycket mot svagheten C5. Svart måste gardera. Så nu spelar Capablanca aggressivt. Därför att han har fått fördel och han har ett klart angreppsobjekt. Och detta är bara för att Thomas gjorde det här passiva, springare B8. Så vit förstärker sin ställning undan för undan. Så nu skriver Chasen att vit har gjort goda framsteg med den andra parametern, alltså tiden, fjärde parametern, kompaktheten och den femte parametern, aktiveringen då, av sina pjäser. Vi tryckte in sig mot bonden C5 med full kraft. Och det säger sig självt att om vi spelar som tal, alltså angriper, då måste ju svart spela som Petrosian. Så här skulle jag vilja för objektivitetens skull att ni funderar på vad som är svarts bästa fortsättning. Alltså svarts bästa försvar. Tryck på pausknappen.
Tamas gjorde inte det bästa draget. Det bästa hade varit att spela torn C6. Och idén är ju helt enkelt att bonden på A6 behöver gardera så att svart kan spela springare D7 i nästa drag och övergardera bonden på C5. Det hade varit det bästa försvaret. Men istället spelade Tamas dam D6 och ni kan trycka på passknappen även här då och fundera över vad som är vitt starkaste fortsättning. Capablanca gjorde det naturliga draget springare D så C5. Men som Chassin har påvisat även springare A så C5 bra. Därför att torn tar C5 bemöts ju med springare tar C5. Och sen kan svart inte slå två gånger på C5 på grund av matt på sista raden. Och det här ser ju lite mer centraliserat ut, men Capablanca vill öppna för delvinjen här och hota damen direkt. Och svart dras undan då med schack på den långa vita diagonalen. Och så H5. Nu spelar ju svart som täl och det är egentligen fel strategi. Eftersom svart ligger under. Men å andra sidan, nu har han förlorat en bonde. Och då måste han spela som täl. Kommer ni ihåg när vi pratade förra gången? När man är material över, då spelar man som Petrosian. När man är material under, spelar man som täl. Men svarts ställning är ju förlorad här. Felet han gjorde, det var när han spelade dam D6. Han skulle alltså ha spelat som Petrosian med torn C6. Det var den segaste och den bästa fortsättningen. Så även det här draget kan man kalla för tal, men det är alltså det som är felaktigt. Så det är inte H5 som är felaktigt. Utan nu är han konsekvent sin strategi. Och anledningen till att svarts angrepp inte kommer att slå igenom, det är då, skriver Chassin, därför att vit är överlägsen när det gäller den första parametern, alltså materialet, den andra parametern, tiden då, eller utvecklingsförsprånget. Den fjärde parametern, alltså kompaktheten. Och den femte parametern, pjäsmobiliteten då, eller aktiviteten. Nu spelade Capablanca. Ja, ni får gärna trycka på passknappen här också. För att nu har ni ju material över. Så då ska ni också spela som Petrosian. Här finns det olika metoder. Capablanca spelade springa D3. Men Capablanca har i sina kommentarer rekommenderat det här. För att besvara H4 med G4. Sen har Chassin tittat med Fritz. Och då har Fritz rekommenderat den här uppställningen. Det tar också udden. Svartspel. Men Capablanca gjorde springare D3. Så Capablanca försöker helt enkelt byta dam här. Vi ska ju inte slå damen nu för då har ju svart mellandraget. G slår F2. Svart måste ju spela som tal och därmed undvika dambyte. Så hur fortsätter vit här? Och då är frågan, ska han spela som tal, Capablanca eller Petrosian? Ja, nu står vit så oerhört aktivt och svarts talspel med angrepp mot punkten G2 har helt eliminerats eftersom H-bonden är borta. Så här kan vit spela som tal. Och
Vilket drag gör då dit? Torn D8. Det första objektet när man spelar som tall, det är ju kungen. Det andra är damen och det tredje tornet. Men det är också ett avbyte, så i det perspektivet skulle man kunna kalla det för Capablanca. Men Chasen tycker att this is tall, pure and simple. Så enligt parametrarna så är det tall. Så nu hotar vi tornet då. Så när man börjar hota kung, dam, torn på det här sättet, då är det utpräglat tallspel. Och då kan du trycka på pausknappen här. Vilket drag gjorde vit? Helt riktigt. Damen är schack och matt, och det här är också typiskt för tall. Jag förstår om den här boken kan verka lite förvirrande, komplicerad, annorlunda, originell. Jag pratade med Martin Lokander för några dagar sedan och frågade honom vad han tyckte om den här boken, och han menade på att han inte förstod den. Och det var ett väldigt ärligt svar. Men jag tror att det är så här, att den här boken är oerhört krävande. Ska man förstå Chasens teorier i grunden, då måste man djupstudera den här boken. Och då tror jag faktiskt att den har någonting att ge. Så jag vill ge den här boken en chans. Och kan tänka mig att läsa ut den här boken i sommar. Och sen göra en kurs på den till hösten. Så om det finns intresse, då kommer det bli en kurs. Men om det inte finns intresse, då... ja, då blir det ju ingen kurs. Men hur som helst, det är den idén jag är inne på nu, och jag tycker den här boken, den förtjänar verkligen uppmärksamhet. Det är precis som man säger, va? Best play, a new method, en ny metod for discovering, att upptäcka the strongest move, det starkaste draget. Och det handlar ju också om de här tre spelarna i hög grad. Tal, Capablanca, Petrosian. Angripa, manövrera, försvara. Och det här är ett perspektiv, om vi då ska kalla det för att han tar in fysiken och även matematiken i schacket på ett sätt som aldrig har gjorts tidigare. I alla fall inte i den västerländska kulturen. Det är möjligt att det här är gammal skåpmat då, i den ryska schackskolan. Men i vår kultur så är det här helt nytt och helt revolutionerande. Och jag tror att den här boken är ett bra komplement till många av de andra ställningsvärderingarna som vi har lärt oss. Så jag hoppas att ni har uppskattat den här kursen. Att ni har fått lite nya idéer om hur man kan värdera en ställning. Så kanske vi ses igen till hösten. Så tack för mig.